Hej och välkomna till en helt ny video. Jag håller på att sätta upp mitt hår nu för att dagens video är nämligen lite annorlunda. Jag tänkte testa mig på att göra en baka med mig typ. Att ni ska helt enkelt få hänga med mig i köket när jag bakar. Och om ni gillar den här videon så får ni gärna trycka på tummen upp och kommentera det. Så vet jag så kan jag göra fler sådana här videos. Och det jag ska baka idag är Oreo Cake Pops. Alltså, hör ni hur gott? Det står att det tar 30 minuter, 4 ingredienser. Det står inte hur många det kommer bli. Så det som man behöver till en sats är ett paket Oreo, 2 matskedar Philadelphiaost, 100 gram bakchoklad Marabou mörk. Men jag har faktiskt köpt vit choklad istället för att det känns som att det blir både finare och kanske godare. Jag vet inte, jag kände bara för att köra med vit choklad. Och sen strössel. Men jag har inte bestämt om jag kommer använda strössel. Men vi har strössel. Och sen kan man ringla lite choklad ovanpå i någon annan liksom. Alltså om jag kör med vit choklad så kan jag ringla lite vanlig choklad eller mörk choklad ovanpå. Men det här verkar väldigt enkelt faktiskt. Jag är inte jättebra på att baka. Om ni frågar min lillebror så misslyckas jag med allting som jag bakar. Men nu ska jag motbevisa det här att jag kan faktiskt baka någonting som blir gott. Okej, okay, vi börjar med att ta fram ingredienserna tycker jag. Ett paket Oreo. Vanlig Philadelphiaost. Här har vi 2 vit choklad. Den här är ju inte hel då, men så det var därför vi köpte en till. Men vit choklad kör jag på. Man kan ju som sagt köra på vilken choklad man vill. Okej, vi har 3 strössel. Vi har den här som det typ är ingenting kvar i. Såna här silvriga kulor. Silverpärlor heter de. Men det finns ju typ inget kvar i dem. Och det var ju lite synd för jag tycker att de här var snygga. Men ja. Sen har vi den här. Det här strösslet som är. Det här är då. Ja, ni ser. Och sen har vi helt vanligt strössel i regnbågsfärger liksom. Eller jag vet inte om det är regnbågsfärger eller färger, men olika färger. Vi har faktiskt lite vanlig mjölkchoklad här. Så det skulle jag kunna använda till att ringla över. 1. Mixa oreokakor till smulor i matberedare. Vad är matberedare då? Är det här en matberedare? Vi testar. Fråga mamma. Och jag måste hämta mamma. Så det ska vi alltså bara hälla i de här antar jag. Okej, men då ska vi alltså mixa det här. Så här ser det ut. Ja, det är smuligt i alla fall. Mosa ihop med Philadelphiaost och kyl en stund. Okej. Okej, okay, mycket fel det för jag skulle ha 2 matskedar. Det var ju inte så mycket. Två. Nu ska jag då alltså mosa ihop det här på något sätt. Och min spontana känsla är gaffel. Ni kanske vill se lite faktiskt. Det vore ju smart kanske. Nu börjar det bli bra ju. Nu känner jag faktiskt att det är klart. Det ser ut som någonting som går att forma till bollar. Okej, nu så ska alltså det här in i kylen va? Och kyl en stund. Vad betyder det? En stund? Okej, men jag ställer in i kylen och så städar jag upp lite här. Och så väntar jag en liten stund, kanske 10 minuter. Så där, nu har den stått i kylen i ungefär 10 minuter. Jag har diskat allting så länge så nu ser det lite bättre ut i bakgrunden. Så nästa steg är forma bollar och spetsa på träspett. Lägg gärna in klubborna i kylen eller frys en stund igen. Okej. Men vi har faktiskt köpt papperssugrör som jag tänkte att man kan ha istället. Eller jag såg det på Camilla Hamids, jag vet inte
vart jag såg det, men någonstans så såg jag att Camilla Hamid hade använt papperssugrör när hon gör cake pops. Så då tyckte jag att det kan vi köra på. Jag har ju ingen aning om hur många det kommer bli. Jag tänker att vi kör på en sån här stor platt tallrik. Och så tar vi bakplåtspapper på så att det inte fastnar. Då får jag köra lite på känsla hur stora de ska vara. Typ så här, kanske. Jag kanske ska klippa av den. Vi kanske ska köra halvor. Det känns lite onödigt att ha så långa. Så där, nu är de klara. Nu skulle vi ställa in dem i kylen eller frysen en stund. Och jag tänker att vi kör frysen för att det går antagligen snabbare. Och det stod fortfarande inte hur länge man skulle ha dem. Och vi kör på 10 minuter igen då kanske. Okej, nu såg jag receptet här att man ska finhacka och smälta chokladen över vattenbad. Så jag tänker att vi gör det så länge medan de är inne i frysen. Okej, nu ska vi alltså hacka choklad här. Och förra gången så råkade jag liksom hacka mitt finger. Så att, ja, det var inte så kul. 100 gram. Hur mycket är det här då? 135. Då har vi köpt en hel sån här i onödan. Men vi smälter hela den här. Så kanske det blir någonting över, men det gör ingenting. Fast okej, jag tycker att vi inte hackar den chokladen. Vi riskerar ingenting här. Så att vi bryter bara den i bitarna. Det kan väl inte vara något problem med det, känner jag. Okej, då sätter vi på värmen här. Vi kör högsta. Och så ska vi då bryta i den här chokladen. Och nu är det alltså då bara att vänta tills det smälter. Alltså varför ska man finhacka den? Finns det någon anledning till det? Gör jag helt fel nu? Vi får helt enkelt se. Nu börjar det smälta klart snart. Och så ska vi ta fram cakepopsen. Här har vi dem. Det är det här momentet som det kan gå helt åt helvete. Okej, ni kanske inte ser så bra, men... ja. Nej, nej! De glider ju av pinnen. Och jag skulle ha gjort som Camilla Hamid sa. Eller att hon skrev att man skulle doppa dem, alltså pinnarna, i choklad innan man sticker in dem. För att de inte ska glida av. Och kolla, nu kommer de bli jättefula för att jag ställer dem sådär. Alltså nej, jag känner redan att det här är misslyckat. Jag lägger dem på sidan så här istället. Får vi typ hälla på chokladen så här istället så att de inte åker av. Sådär, nu är jag klar. Det blev lite choklad över. Men nu, vad skulle man göra nu då? Dra över strös, vänta tills chokladen och klubborna har stelnat. Okej. Då måste vi vänta tills chokladen har stelnat. Så vi måste vänta en gång till alltså. Så jag tänker att jag ställer ut dem här på... eller jag ställer in dem i frysen igen. Så borde det stelna ganska så snabbt. Okej, nu är jag tillbaka. Det har gått typ ungefär mellan 5 och 10 minuter. Så det gick väldigt snabbt. Och de har helt stelnat nu. Så att nu är det dags att dekorera med choklad. Så då ska vi då smälta den här mjölkchokladen. Och jag har diskat kastrullen. Så att vi är helt redo för det här nu. Vi kör 6 bitar. Det borde väl ändå räcka, känner jag. Så där, nu har det smält. Det här var jättesvårt. Okej. Inte jättedåligt ändå. Alltså, det blev ju inte fint, men det blev inte jättefult om vi ska vara ärliga här nu. Det här var mycket svårare än vad jag trodde faktiskt. Nej, men jag förstår inte hur man gör det här bra. Så
sådär. Så här blev resultatet. Jag ska ställa in de här i frysen ett tag till så att chokladen stelnar. Och sen så ska vi provsmaka dem. Det tog ett tag att komma från chokladsmaken. Mm, de var jättegoda. Mm.